Jag har tänkt på en grej länge. Att jag ska ge bort någonting i varje video. För det blir en lite så här rolig grej. När man kollar på varje video så här, jag undrar vad han ger bort den här gången då. Och då tänkte jag att jag skulle ge bort pengar nu. 10 000 till någon. Nu är det måndag. Okej, du vaknade då. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Fan vad trött jag är då. Okej. Nu ska vi åka till Karlskoga. Och det ska bli roligt. Berätta, prata någonting innan jag blir vansinnig. Ja, nu ska vi åka till Karlskoga. Jag ska på möte och sen ska vi åka och kolla på gymmaskinen. Vi ska starta ett nytt gym i Kristinehamn. Som ska bli helt sinnessjukt. Så nu ska vi åka till ett stort lager med gymmaskiner. Och prova och träna lite och se om vi hittar någonting roligt som vi ska handla. Så var det med det. Hej! Hey. Man måste titta där, man måste titta i den skärmen. Nej. Ja. Nu ska jag gå och dricka chai latte. Hej då Petra! Petra ska gå in och göra viktiga ärenden. Men sånt jag gör så dricker kaffe. Eller chai latte blir det. Oh, vad mysigt. Few moments later. Igår gjorde jag en så jävla rolig grej. Ja, men när man sitter på Instagram så här liksom bara trycker på stories. Så kommer det upp. Jag kollar inte liksom vem det är som har lagt ut storyn. Det ser ut som Martin Björks story. Och det står: vad tycker ni jag ska fråga Jan Emanuel? Det är alltså att Jan Emanuel ska vara med i Martin Björks den här YouTube-serien när han sitter och intervjuar folk i en bil. Och jag tänker att Jan Emanuel, han, jag diggar honom som fan. Men jag tänker att han har lite så här bekräftelsebehov, eller han har någon slags komplex eller dålig självkänsla, känner jag. Eller ja, liksom, det är lätt att man får den känslan liksom. Och då skrev jag: fråga om han har liten. Och sen så ser jag att, vad fan, det är Jan Emanuels story. Han har ju bara printat Martin Björks story. Åh! Oh! Så jävla pinsamt. Har ni gjort någonting pinsamt någon gång? Kommentera vad ni har gjort. Det är så jävla jobbigt. Jag känner att jag måste förklara mig nu. Jag älskar Jan Emanuel. Han har fan alla rätt på allt. Alltså, det finns ingen människa i Sverige som jag kan känna igen mig så mycket i som honom. När det gäller åsikter och värderingar och så här. Bara så jag får det sagt, så att det inte låter som någon bullshitting, bullshit talking, eller vad fan det heter på engelska, jag är internationell idag. Utan jag vill bara få det sagt. Jag känner bara att han kanske har lite dålig självkänsla. Men vad vet jag? Men det hade varit roligt att veta om han har lite då, tänkte jag. Men det frågade jag honom istället. Och det var så uppenbart att jag hade skickat fel, eftersom jag skrev fråga om han har en liten kuk till honom. Åh, fy fan vad pinsamt. Yeah! Kommentera pinsamma roliga grejer ni har gjort. En annan rolig grej. Igår så jag och Petra gick in i våra sovrum. Och då brukar alltid djuren följa med in, så här, hund och katter och skit. Och så tänkte jag att vi skulle ligga lite. Så, men det var släkt i rummet, så jag såg liksom inte så bra. Men jag såg att Kajsa låg på golvet. Så man vill inte att hundar och grejer ska titta på. Så jag gick upp och så öppnade dörren och så sa: gå ut! Och så stod jag och pekade såhär: gå ut! Och så bara, och så började Petra skratta och bara: hon är inte här. Nähä? Då såg jag, då låg det ett gosedjur på golvet. En leksakshäst typ, som jag stod och gapade på. Gå ut härifrån! Vad är det med folk som inte kan parkera? Kolla, jag har stått här längst, jag ska försöka backa in här nu. Undrar om jag backar in i han snart? Där står du bra. Jag har gått runt där och funderat längst med nu. Undrar om jag kan stå så här? Ja, mitt ute i vägen. Perfekt! Ja, hallå där. Nu är vi och tränar här, håller på att säga. Jag är helt svett för jag provar den där maskin typ. Det är så att vi ska öppna ett gym i Kristinehamn som kommer bli helt sinnessjukt. Så nu håller vi på och åker runt och provar massa olika maskiner, massa olika märken och så här, för att hitta grejer som vi verkligen tycker om. Det här gymmet kommer bli smetfullt. Så att vi måste ha jättemycket maskiner. Och det är bra, för då kan man ta det bästa utav flera olika märken. Och idag är vi på, det skiter vi förresten, de har gett mig några pengar så att vi säger inte vart vi är, men skitsamma, det ser ni säkert på maskinerna.
De har as mycket grejer. Och jag har provat gjort chins. Jag har gjort en 14-15 stycken, va? På raken. Det gjorde jag väl. Ja, jo. Och det trodde jag faktiskt inte. Så att, nej, jag är riktigt stolt över mig själv. Mm, ska jag ha. Men det är liksom... Det är riktigt nice här, men ser jag. Så. Vad tycker ni om folk som låter sig på gymmet? Vad tycker ni om såna? Sån är jag nämligen. Jag tänkte precis säga, är inte du det eller? Men jag är bodybuilder. Jag är bodybuilder. Nej, vad tror ni? Det är riktigt mycket gött här. Fy fan vad grymt det kommer bli, eller hur Petra? Ja, sin helvete. Kom bort nu, ska jag köpa mig sina tröjor. Mm. Ni vet, jag är ganska stark, vet ni. Jävligt stora armar också. Mm. Jag vill visa här vart den här kör. Stora arm, 17 kilo. Inga problem, det var. Och så var du tvungen att ta högern hit. Ja, högern hit. Jag tar väl högern dit då. Ja, det är bra. Rätt stark, va? Vilka jävla armar. Stora armar, va? Mm. Tröja spricker om jag tar i, så jag skiter i det. Ja, men det här är skitkul. Det här är julafton för en kille som gillar att träna. Det kommer bli riktigt grymt. Om du kommer från Kristinehamn och ser det här, så kan du önska maskiner i kommentarsfältet. Mm. Gör det, så fixar vi det. Mm. Oh, yeah. Oh. Det vill nog att du kör röv förresten. Hur tror du den här då? Lägg inte en fjärt nu bara. Nej, det försöker jag. Oj. Är det bra? Den är jättebra. Gött så fan. Jag är helt svett nu, ja. Är det lugnt om du blir med på film? Ja, ja. Eller ska vi lägga på sån här som de har efterlyst? Nej. Jag har haft jobbigt i arbetet. Nej. Det börjar med sig. Ja. Nej, det är lugnt. Det är inga problem. Bra. Jag har inte den som är den. Kanske har jag gjort på film allting. Ja, herregud. Ja. Men det jobbar med innan jag började här. Ja, det där startade min karriär. Men du var ju Joakim Lundell. Nu visar du upp vet du, för det kommer på bara som stark som en björn. Jag är stark. Riktigt bra. Titt vad rolig grej. Oj! Jag glömde den här skulle jag använt. Och bromsen. Jag hade fast broms. Ja, du vet det nästa gång. Ja, nu är vi på väg hem. Vi har käkat på Burger King. Det var gött som fan. Petra, har du gjort något pinsamt någon gång som du kan berätta? Gud, jag måste ju ha lite betänktid för att komma på såna här grejer. Kan det vara något som hände förra veckan? Nej. Det ger. Okej, berätta någonting annat då, som inte jag vet om. Jag har så dålig... Jag måste komma på... Du måste komma på, du vet, någonting som du tycker är pinsamt. Någonting som du blir så här utav när du tänker på. Jag har förträngt det, jag har kommit på något. Du, man kan inte förtränga saker som är skitjobbiga. Fast...
Fast nej, det är bara så fjantig grej. Ja, ta den då. Nej, men den är ju... Men ta den. Nej, jag kramade Kristoffer Nober som att han var en nallebjörn så här. Runt magen? Ja. Tycker du att det är pinsamt? Nej, det är det jag menar. Det var så löjligt. Det var ju inte så jättepinsamt. Det är sånt som man tycker är pinsamt. Alltså, det är ingen som tänker på det. Nej. Du såg ut som ett litet barn som... Ja, vi skulle liksom bara ge en sån här kram. Och jag bara... Jag tycker det är lite cringe, som man säger nu för tiden. Ja, det var lite så här efteråt. Har du inget värre grejer? Jo, det är klart jag har, men jag måste... Typ att du råkar fesa eller något sånt där, bra folk. Alltså, yeah. Har du någonting mer? Sluta. Jag vet inte. Ja, okej. Okay. Du då, berätta du din pinsammaste grej. Som är YouTube-vänlig. Nej, men det var väl det där när jag skulle skicka ett snuskigt sms till en tjej som jag var intresserad av. Och så skrev jag så snuskigt jag bara kunde komma på, när man är så överdrivet sugen. Och så, då hade en gammal så här Nokia 3310, eller 30, fan heter. Och så skickade till tjejen. Men så på de här gamla telefonerna kan ju haka upp sig, så man trycker på sänd så händer ingenting. Och sen ska man ju välja vem det är man ska sända det till. Så trycker typ två gånger. Och då går den iväg direkt till typ där man sände till innan eller sånt där. Och det är morsan. Då får jag panik och rycker ur batteriet. Och sitter jag och är helt kallsvettig och bara... Åh, jävla skit. Hoppas inte det handen går iväg. Och sen så sätter jag i batteriet och startar upp telefonen. Och när den startar upp, då kommer det upp så här. Meddelande sent. För att då fortsätter den ju att skicka iväg då när jag la i ström i skiten. Och skickar morsan tillbaka. Titta för helvete vem du skickar till. Och det var riktigt barnförbjudna grejer. Det är några jobb jag har gjort. Jag har aldrig gjort någon sån. Miss faktiskt. Ja, en annan grej som jag tycker är fruktansvärt jobbig. Jaha. Mm. Det var när vi satt hemma och drack en gång. Du, jag och Tom och Ricke. Jaha. Och så var jag så här riktigt full. Och... hade lite för bra självförtroende. Och så sa jag en sån jävla äcklig grej som jag skäms som fan för idag. Vadå? För jag frågade alla er så här. Om liksom, om ni fick ha någonting ogjort i livet, vad skulle det vara? Ja. Och så sa alla någonting. Ja, men jag skulle vilja ha det här ogjort. Och så blev det tyst. Och så fick jag frågan, vad du då? Till mig. Ja. Och då sa jag så här. Nej, jag ångrar ingenting. Jag menar, jag var god för 1 miljon när jag var 21 år. Vad ska jag ångra? Nej. Sa jag. Och det där har jag mått dåligt över jättelänge, för det är svårslaget att säga, alltså det finns ju inte mycket äckligare grejer man kan säga. Nej. För det finns ju naturligtvis jättemycket grejer jag skulle vilja ha gjort. Mm. Men jag tänkte bara på att jag var världens bästa människa just då. Lite för bra självförtroende, lite för full. Ja. Jag hade säkert druckit sprit. Mm. Ja, men så var det med det. Tjena. Peter, jag trodde att det var en snobus och hade i näsan. Men nej, men den här, om den hamnar i så här, så ser det ut som... Ja, ilandsproblem. Mm. Jag har tänkt på en grej länge, att jag ska ge bort någonting i varje video. Uh-huh. För det blir en lite så här rolig grej, när man kollar på varje video så här, jag undrar vad man ger bort den här gången då. Och då tänkte jag att jag skulle ge bort pengar nu, 10 000 till någon. Nej, skoja. nej, men jag ska ge bort 500 spänn. Till 5 personer. 100 spänn till varje person på Swish. Och då är det, man måste göra någonting. Mm. Och då är det så här. Den som kommenterar den roligaste, pinsamma historien. Ja. De 5 roligaste och pinsammaste historierna får 100 spänn på Swish. Mm. Det kör vi. Ja, det blir bra. Ja, så kommentera som fan. Det är inte en snubbe som jag inte vet vem det är. Det är polisen. Ja, men jag går ur nu då. Ja, gör det. Mm. Så visar en grej här när jag öppnar den. Kolla här, lyser Merca-märket, vet du. Har ni så i eran bil eller? Nej, jag tänkte väl det. Hej Kajsa. Ligg. Nej, jag avrundar där. Vi ses i nästa video. Kom ihåg att kommentera någonting roligt nu. Och kom ihåg att i varje ny video så kommer jag ge bort någonting. Så... titta på nästa video, glöm inte det. Prenumerera på kanalen och allt möjligt skit och så följ mig på Instagram så är det Jonas Liv och allt möjligt. Ha det bra, hej!
Jag köpte en sån här JBL-högtalare. Spel som fan. Det här är kattljud. Va? Vänta, åh, det där jävla ljudet. Det är barn här, Petra. Lägg av. Allah.